Vi knäpper våra händer. Gud, du som utvalde Maria till att göra dina mäktiga verk, möjliga genom Jesus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, överraskande kallar du oss alla till det vi inte anade. Du ger oss uppdrag som är större och viktigare än vi trodde. Hjälp oss att se när du ber oss vinna över vår rädsla. Hjälp oss att höra när du utmanar oss att gå djupare in i det vi är. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer inför dig och ber för oss själva, vår värld och vår församling. Gud, du är oss närmare än oss själva och du vet vad var och en av oss bär på. Allt detta försöker vi nu lägga i din kärleksfulla famn. Vi ber för vår församling, vår stad och vår landsbygd. Och vi ber att du ska vara med hos alla som sörjer, alla som saknar, alla som ängslas och tvivlar. Vi ber för alla barn och vuxna, alla som är sjuka och behöver bli friska. Vi ber för dem som ligger inför döden och vi ber för dem som sörjer. Idag så tänder vi våra ljus för de som har blivit döpta hos oss. Vi tänder vårt ljus för Valencia Erika Persson som döptes den 6/3/2021. Vi tänder vårt ljus för Alma Ingrid Brita Tolin Bengtsson som döptes den 13/3/2021. Gud, bevara dem och välsigna dem nu och alltid. Vi ska tända våra ljus för följande medlemmar av vår församling som har avlidit, nämligen 2021-03-10 Eva Maria Andersson som har dött av en ålder av 73 år och 5 dagar. För Agnes Margareta Nilsson som dog den 2/3/2021 i en ålder av 94 år, 4 månader och 15 dagar. Vi ska tända vårt ljus för Lars-Erik Svalner som dog den 11/3/2021 i en ålder av 75 år, 4 månader och 27 dagar.
Och vi ska tända vårt ljus för Inga Majken Svensson som dog den 8/3/2021 i en ålder av 96 år och 10 månader. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud för allt stort du gör med hela världen och med alla människor. I Jesu namn. Amen.